Alltså jag räknar rätt, vi var... Alltså just här inne nu tror jag vi är 10. Det är tydligt att det är mycket som krävs om man ska bli en av juryns utvalda. Och för vissa så blir väntan för mycket. Jag har känt hela dagen att nej, jag ryker. Nej, så jag har ställt in mig gärna på att ah, men du kommer åka hem. Jag vet inte vad som hände med mitt självförtroende då. Min lilla jämförelse gärna satte, kickade igång. Jag bara att ah, men den personen är bättre än jag. Hur många platser finns det kvar nu? Och så började jag räkna på det och sen så fick jag bara ångest. Nej, men det är lugnt. Jag jämför mig väldigt mycket med andra. Det har ju dragit ner på mig och mitt självförtroende väldigt mycket. Under en viss period så var det jobbigt och jag kände ju att ah, men gud, kan jag verkligen det här? Är jag duktig på musik? Kan jag sjunga? Men hon är bättre än mig. Så ja, jag är väldigt duktig på att jämföra mig, men jag har blivit mycket bättre på det. Men det finns fortfarande i bakhuvudet. Det är en hemsk sak som, alltså att ha, för att det förstör så mycket. Men du, det känns som att idag, första gången man ser dig lite... Vinglig. Ja, omskakad. Ja, men det blir ju så efter en så lång dag. Jag känner mig mörbultad, både i rösten och i kroppen. Man hade sån adrenalin igår. Scenspråket är fantastiskt och attityden är bra. Men sången och sångkvaliteten, den får liksom inte halka efter den här sången. Idag så lät du lite gäll och lite gnällig på rösten. Det brukar du inte göra. Så vi kommer överlägga så kommer få ett slutbesked. Hej Amber. Hej. Vi träffade ju dig i Stockholm. Yes. Du klev in där i auditionrummet med självsäkerhet, en fin sångröst och en personlighet som verkligen tog över rummet. And you got me like, oh, what you want from me. I Chorus Line sjöng du Never Forget You. Det var en bra sånginsats. I'll never forget you. Tillräckligt stark för att ta dig vidare till gruppmomentet. Hur tycker du själv att du presterar i gruppmomentet? Jag gjorde mitt bästa och jag tycker faktiskt helt ärligt att det gick bra. Det är ju lite så, när man kommer och gör en sån stark första audition, då sätter man ju också ribban väldigt hög för sig själv. Mm. Och då är det ju också viktigt att man under slutaudition kan fortsätta ta det vidare från den nivån. Och gruppmomentet var ju inte ditt starkaste ögonblick. Men vi vill ändå se vad som skulle hända under solosången. Mm. Din röst blev lite gäll och gnällig. Mm. Så det följer ju lite där. Den bästa gången du sjöng, det var faktiskt på din första audition. Mm. Hur viktigt är det här för dig? Alltså det betyder ju allting. Ni säger att min sång inte har varit så bra. Practice makes perfect. Det blir bättre. Och låt mig visa det för er. Man skulle ju kunna tro att det räcker med... en bra sångröst och en självsäkerhet som utstrålar artistpotential. Men vi vill ju ha det där lilla extra också. Mm.
Och visst är det så att vi tror att du har det där lilla extra Amber. Ja. Scaring the life out of me. Oh. Du är grym ju. Men Amber, på riktigt, konkurrensen är tuff. Step your game up. Ja, inför kvalveckan. Jag ska visa vad jag går för. Men stort grattis, det är kul att ha med er i gänget. Tack. Tack så mycket. Lycka till. Tack. Väldigt uppfriskande med en ung tjej som vet vad hon vill. Hon är här för att uppfylla sin allra största dröm. Och hon tar för sig liksom. Insert crazy in love of Beyoncé. Hjärtattack deluxe där inne. Ja, jag är äntligen vidare till nästa steg. Och det är kvalveckan. Det ska bli sjukt kul. Det ska bli så roligt.